hade mass. Du visar sig att han hade biljett till matchen. Ja, ah. Nu får ni... Ja. Nu står de mot eld. Mot eld där. Ann-Marie. Jag är där också. Ja, du är där. Fast det inte är ljud. Ja, här är det också live. Alltså, ja. Då kanske jag ska hålla tyst. Ja, men då måste ni säga så här. Nu får ni presentera för att mitt minne är ju som en... Jag börjar med dig. Med för- och efternamn, eller? Ja, absolut. Så hur gammal inte, du är och vad du har för intressen. Nej, lägg av. Nej, men nu börjar vi med dig. Okej, vad ska jag nu tala om? Vad jag heter jag? Okej, jag heter Märit Kulmius och jag ska åka hem imorgon. Ja. Och vad heter du? Jag heter Göran Geibert. Jag ska också åka hem till samma ställe imorgon. Oh. Ja. Och du? Jag heter Ann-Marie och jag tänker inte åka hem imorgon, för jag ska vara kvar i 6 månader till. Nej, 5 månader till. Oh, bara fem månader till. Vad heter hundarna då? Hundarna, det är mina pitbulls. Spiro och Marabou. Spiro och Marabou. Spiro. Spiro, va? Spiro. Marabou. Jag heter Göran och jag blir gräsänkling imorgon. Kan på Gran Canaria. De är helt vana Facebook-nördar. Det var så du sa. Alltid. Ja. Vad trevligt. Vad trevligt att ni får åka hem. Har ni inte hört det senaste? De kommer